Hejsan grabbar, jag försöker att göra en lampa och då har jag hittat en modell som jag har meckat som tusan med och jag har gjort en ihålig och fästhål och grejer här. Men det jag försöker göra nu är en lucka för att jag ska komma åt muttern på undersidan av skruven ner där lampsocken ska skruvas ner. Och då har jag försökt att testa lite olika varianter. Till exempel så har jag provat att göra sketch och project include surface. Och sen så har jag försökt att selekta de surfacerna som jag vill selekta då. Så. Och select curve. Då väljer jag ringen här. Along vector. Och då har jag valt select den då. Nej. Fel. Along den då. Aha. Nu vet jag inte varför det funkar. Men i alla fall då får jag en projection då på den här ytan. Och då vill jag liksom klippa ut den ytan. Det är bara det att om jag väljer extrude så kan jag inte välja den. Så även om jag liksom tar bort den bodyn så kan jag liksom inte välja den här att klippa ut. Inte heller med push-pull. Kan jag välja den profilen. Så frågan är hur gör jag för att klippa ut. Det jag vill göra är ett lock här bak egentligen. Så vill jag göra det fyrkantigt med rundade hörn som har samma form som huvudet då. Och så fyra skruvar i varje hörn och sen så så att den har en kant på sig så att det blir en inre outcut och en yttre outcut eller man ska säga en inre cut och en yttre cut, men av någon anledning så kan jag inte göra detta. Jag är lite fast i hur jag ska göra. Jag kan ju naturligtvis göra så här att jag tar den och klipper där. Eller där fasen gjorde jag nu. Det är lite väl långt, men något sånt där. Jag kan ju naturligtvis göra så där, men det är inte riktigt det jag vill göra. Utan jag vill ju att locket ska få samma form som den här utklippta grejen då. Och där ser ni gängorna för lampsocken då. Då måste jag komma in med handen i bakhuvudet och kunna skruva fast kontramuttern eller muttern på undersidan. Och ja, har någon några tips så får ni gärna hjälpa mig.